God morgon. Idag så kör vi en full day of... Vad fan är den jävla fluga? Idag så kör vi en... Motherfucker. Idag så kör vi en full day of eating. Planen, det är morgon som jag precis sa. Och jag har i princip bara pissat, ställt mig på vågen. Kört några poseringar i spegeln. Tvättat av ansiktet och håret så att... Lite morgonfrilla, fast inte efter sängen utan efter duschen. Eller handfatet om jag ska vara helt ärlig. Och nu är jag ute och går en liten promenad. Så fastad morgoncardio. För er som inte har hängt med så är jag på diet nu. Och jag är just nu ungefär 10 veckor ut. Men den här videon kom ut lite senare. Så när den kom ut så är det ungefär 9 veckor kvar. I alla fall. Jag kör ett rätt så ordentligt kaloriunderskott. Och jag ligger på rätt så ordentligt just nu. Och det är egentligen i grund och botten för att jag skrev till en coach som jag respekterar mycket. Och frågade, tror du att jag kan komma i form fram till tävlingen? Och han skrev till mig, du kommer behöva lida. Och i värsta fall så är du den hårdaste personen i publiken. Och när man får det svaret, då är det okej, okay, men fan, let's get the fuck going. Liksom, nu börjar vi. Så att jag har liksom rivstartat, så jag sänkte mina kalorier. Rätt så mycket redan från början. Och kör lite fastad cardio. Och där kan vi komma in med lite åsikter. Om man ska inte köra igång för hårt i början. Och man ska spara sina kort att spela och så vidare. Sen så kan jag min ämnesomsättning lite grann. Och min ämnesomsättning är seg som fan. Inte i form av att den går långsamt. För vi har en bra ämnesomsättning. Men i form av att den inte ändras lätt. Det vill säga jag kan vara på ett kaloriunderskott länge. Utan att min ämnesomsättning går ner. Och det är rätt skönt. För då kan jag dieta lite mer aggressivt i början. Och jag är inte jätterädd för att jag kommer behöva sänka kalorierna tidigt. Och det är egentligen också på andra hållet. Så att när jag bulkar, när jag äter mycket. Så behöver jag inte öka kalorierna särskilt tidigt. För att min ämnesomsättning klättrar inte så snabbt heller. Utan den är rätt så stabil där. På typ 3300-3500 kalorier någonstans där. I alla fall, i övrigt så är jag ledig idag. Så det är jävligt soft. Det har varit stressigt som fan här uppe sedan jag kom upp i Norrland. Från morgon till kväll. Pang, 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 pang hela tiden. Jag ska få in ett ryggpass. Och jag körde bröst igår. Det var ett väldigt mediokert pass. Inte särskilt bra om man frågar mig. Men jag fick träningsvärk. Så jag menar, då ska man inte klaga. För får man träningsvärk i bröstet efter man har tränat bröst. Så är det ändå en typ av bekräftelse skulle jag säga. I övrigt. Ska jag säga. Jag kan titta runt hur det ser ut här. Pretty nice. Pretty nice. Så jag gör dieten själv. Jag kör utan coach än så länge. Jag menar fan, det är inte så komplicerat liksom. Och jag känner många som jag kan skriva till ifall jag känner att jag behöver hjälp eller frågor. Så jag kör själv så länge. Jag vet inte om jag skaffar coach eller inte. Jag vet inte. Men än så länge så kör jag själv. Och det känns som att... Jag vet inte. Det känns som att varför ska jag lägga pengar på någonting när jag vet hur man gör själv. Lite grann är det. Om jag ska vara helt ärlig. Och dessutom. Jag menar, jag vet vissa saker med min kropp. Och om man säger de sakerna till sin coach då. Så kommer coachen inte tro dig. För coachen, du vet, de får hela tiden höra... Folk bara, men jag känner min kropp, jag kan det och det. Och jag menar, låt oss vara ärliga, oftast är det ju bullshit. För de flesta, de känner sin kropp och vet om att de behöver mer fett i sin kost. Men sanningen är att svaret är bara, nej men det är för att fett är fucking gott. Det är därför du har fett i din kost, det är inte för att det är bra för dig. Så jag menar, om jag hade varit coach hade jag ändå hellre tagit det på allvar. Men nu känner jag lite grann så här, ska jag skaffa en coach? Säger jag till min coach att, ja men... Med min kropp så bör vi göra på det här sättet. För att gör vi på det här sättet som jag vet om att du vill göra. Så kommer ingenting att hända. Till exempel. Och så måste man liksom gå igenom den här långsamma inlärningsprocessen. Att coachen ska lära sig allt det där som jag redan kan. Jag vet inte. Kan hända att det finns många coacher som hade tagit det på allvar också redan från början. Jag vet inte. Jag bara känner. Varför ska man lägga pengarna på det? För min del just nu. Så ja, jag kör själv. Och idag så är det rygg och på NPC här i Skellefteå, gymmet, Nordic Performance Gym.
Så det var jävligt tråkigt med ljuset faktiskt. Alltså jävligt mycket bra på gymmet. Men ljuset där som är i taket och som är liksom på golvet, så det slätar ut hela ens fysik. Så att nu när jag vill liksom vara på diet, bli motiverad, försöka se nya räfflor, nya så här striations på olika ställen och så vidare. Man ser fan inte ett jävla skit, för det ljuset bara slätar ut den och tar bort alla detaljer. Så kan hända att jag bestämmer mig för att bara, ja men nu när jag är uppe i Norrland på semestern, så kör jag i hoodie. Och så kanske jag får en liten positiv överraskning sen 3 veckor senare när jag kommer in i mitt vanliga gym och kan se hur fysiken ser ut. Ska liksom grinda lite hårt nu med pump cover on, för att sen ta av det och se, liksom få en liten wow-effekt förhoppningsvis. Men jag menar, jag kan se väldigt tydligt att jag har blivit mycket mer lean på 2 veckor ungefär sedan jag började. För det var 2 veckor sedan som jag bestämde mig för att nu sänker jag ner kalorierna och kör ett ordentligt underskott. Ja, vi syns där inne. Så ska jag visa min frukost ut. All right, breakfast time. Så, ska vi se om jag kan göra så att ni ser utan att det hälls ut. Det här är havregrynsgröt. Jag tror att det är standarden för de allra flesta till frukost. Eller ja, många i alla fall till frukost. Jag äter det typ alltid till frukost, året runt. Sen så vet jag också om att jag är lite grann utav ett freak som kan äta tråkig mat och inte ha känslor. Så att det kanske inte är helt normalt. Men när man är på diet, det som händer är att när man blir hungrig så blir saker godare och godare. Så att om man inte gillar havregrynsgröt, i vanliga fall kan det hända att man faktiskt gillar det när man inte äter så mycket mat, alltså när man blir hungrig. Jag har 60 gram havre, 3 gram salt ungefär och 40 gram whey-protein. Och i vanliga fall så har jag bär i här också. Jag har en bärmix som jag brukar köpa som jag tycker är jävligt god. 100 gram, så jag har faktiskt börjat väga det. Jag brukar inte väga det. Men nu känner jag att jag måste komma i form snabbt. Och då måste jag kolla på hur mycket jag äter så att jag inte helt plötsligt blir hungrig. Och sen helt plötsligt så blir det lite mer bär och sen blir det lite mer bär. Och dessutom så är det också värt att nämna att det finns ju socker i bär. Och alla kalorier är faktiskt inte lika. Så att om man får i sig lite socker så kan det faktiskt påverka insulin, alltså vilken insulinrespons man får. Och det kan hända att ibland så är det svårare att tappa vikt bara för att en del av kalorierna man äter är socker. Så jag börjar nu så här fastställa alla variabler. Det känns som att kameran kan sättas upp lite bättre. Så jag försöker fastställa alla variabler nu så att jag faktiskt vet exakt vad jag håller på med, så jag kan ändra så att jag kan ändra från 100 gram bär till 50 gram bär till exempel. Jag menar, det kanske bara är 20 kalorier skillnad, men det kan vara skillnad i sockerhalten som jag får i mig, vilket kan spela större roll. En jävla hår på tungan. Låt oss smaka denna nu. Amazing. Jävligt gott. I alla fall, som jag sa innan, maten blir godare när man blir hungrig. Och jag körde på ett rätt så aggressivt kaloriunderskott nu. Så planen var att jag låg på 3500 kalorier under min diet break. Så jag har liksom zigzagat mig ner nu i vikt över rätt så lång tid. Men innan jag började nu på tävlingssatsningen så låg jag på 3500 och jag gick inte upp eller ner i vikt. Så jag var liksom på en diet break, kan man väl kalla det för. Och jag sänkte direkt till 2,7. Så 800 kalorier sänkning. Och jag slängde in 10 minuter promenad på morgonen fastad. Och 10 minuter efter träningen. Vilket på morgonen, 10 minuter fastad är smart. För att det känns som att man startar igång kroppen lite snabbare. Så att hela maskineriet kommer liksom igång. Så att jag tycker det är en bra sak. Och dessutom så är man fastad. Det man bränner, det är liksom inte, det är inte mat i magen. Utan det man bränner, det är fett. Och sen efter träningen är det också smart tycker jag. För att när man tränar så har man en massa energi som flödar i kroppen. Kroppen frigör energi under träningen. Och ifall man sen direkt efter träningen bara lägger sig ner så kommer den här energin att lagras. Men det räcker med att man går lite grann på bandet. Så kommer kroppen använda upp den där energin istället för att lagra tillbaka den på olika ställen i kroppen. Så jag sänkte med 800 kalorier. Och jag introducerade lite cardio.
direkt det första jag gjorde. Känns som att jag missar en viktig key component. Just det, inga stimulanter. Lite koffein, men det har liksom varken ökats eller minskats. Utan koffein är det samma intag som det har varit liksom hela off-season. Och det är så mycket som jag tycker är nice. Liksom. jag har liksom använt koffein som ett verktyg nu. Men inga andra fat burners eller någonting. Och Bass använder inget tillväxthormon. Bass använder ingen clenbuterol. Bass använder ingenting på sin tävlingssatsning heller. Så att inga fat burners eller stimulanter. Jag är ju nätis, jag kommer inte pilla på någonting som är olagligt. Men Bass däremot, han tänker att han kan slänga in klen. Det är nog första saken som Bass slänger in liksom, ifall det är så att... Att han inte vill sänka maten, men han vill ändå hämta ut mer fat burning. Om man säger så, han når den punkten. Och dessutom, jag menar, klen är good shit för contest prep. Det finns flera anledningar varför det är bra. Det är liksom, det sänker aptiten, det ger energi när man är trött. Det är en stimulant liksom. Så Bass tänker att klen kommer väl komma in. Very nice. Däremot så Bass har kollat på lite andra saker och så vidare. Och Bass håller mest fett på ryggen. Vilket är vad jag också gör. Så Bass och jag är båda typ pretty much rippade på armarna och benen. Och axlarna. Men håller lite fett på, alltså runt liksom kroppen. Magen och ryggen framförallt. Och Johimbine ska vara bra för att targeta vissa specifika ställen som det är svårt att bränna fett på. Så Johimbine är alltså extra bra på de jobbiga ställena, basically. Anledningen varför Bass ifrågasätter ifall han ska köra Johimbine eller inte, han har liksom inte bestämt sig, utan det är ett verktyg som finns. Men det är att Johimbine kan binda upp vatten också på de där olika ställena. Och då tänker Bass så här att Om man behöver hjälpen för att bränna bort fettet, då är det ett bra verktyg. Problemet är då att om han sen börjar binda upp en massa vatten på ryggen och han inte vet om han bränner fettet eller inte, så vill han inte sitta i en situation när han är några veckor innan tävling och han har panik för att han vet inte ifall det är vatten eller fett som sitter på ryggen. Så ska man säga, Bass och jag, vi läser på mycket nu om vilka möjligheter vi har. Och många hade kunnat säga att det är nu du ska ha en coach och så vidare. Sanningen är att det här med, alltså, ska man ta i Himbein eller inte, det är inte det som kommer att avgöra hur tävlingssatsningen går. Utan det som kommer att avgöra är pretty much förmodligen hur mycket jag är villig att lida och få inte panik på slutet och fucka upp någonting, göra någonting drastiskt. Got to appreciate the breakfast. När jag började, i alla fall, jag sa 2700. Det har redan blivit lite mindre. För jag insåg att jag behöver inte så mycket kolhydrater före och efter passet som jag hade. Så jag hade 80 gram i vikt liksom från havregryn innan träningspasset på morgonen, denna måltiden. Men jag insåg att jag behövde det inte. Så jag sänkte det till 60. Och efter passet förut så hade jag också 80. Och jag sänkte det till 60 också. Så då har jag 60 gram i vikt av varje kolhydratkälla till varje måltid. 60 gram frukost. Sen 60 gram till alla andra måltider också. Och det där är en sån sak där jag kommer vara mer flytande. Liksom, så att om jag känner helt plötsligt efter ett tag att ja, men nu börjar jag krascha under passet, energin räcker inte. Då slänger jag på lite mer kolhydrater. Det kan hända att jag sänker någon annanstans. Det kan också hända att jag känner att ja, jag har utrymme för detta. Jag kan bränna de där kalorierna liksom under passet. Så det kommer liksom, det kommer inte skada mig att öka kalorierna lite grann så länge jag bränner det under passet. För att det är ändå inte under passet som jag vill gå runt och bränna fett. Under passet så vill jag bygga muskler, stimulera musklerna kan man väl säga. För det är inte så sannolikt att man bygger muskler nu innan tävling. Men jag vill stimulera musklerna och jag vill dra som fan i min ämnesomsättning. Alltså jag vill riva i maskineriet så mycket som möjligt. Få hjärtat att dunka liksom. Men jag behöver inte bränna fett under passet, utan det vill jag göra gärna längre från träningen. Dessutom så kör jag intrakolhydrater. 40 gram från maltodextrin. Behöver inte vara malto, men det är det jag kör just nu. Och min mage har hanterat det bra. Ifall min mage börjar bli bloated av det, då får jag ändra det. Men min mage har inte blivit bloated av det so far. Och då kommer jag fortsätta som det är.
Jag körde inte under benpassen för att jag vill inte spy. Så jag körde de andra passen. Men inte ben. Och sen ifall jag kör typ armar och jag vet om att det inte kommer bli ett jättelångt pass, då kanske jag sänker lite grann till kanske 20 gram kolhydrater istället. Där någonstans. Efter detta ska jag låta detta digesta lite grann. Och sen så blir det av till gymmet. Här har vi mina kosttillskott att ta på morgonen. Jag har omega 3. Och jag har D3 och K2. Som jag nu dubblar upp dosen av. För att när jag tog en sån här tablett är liksom korrekt doserad. Så det är faktiskt värt att nämna att MM Sports, vänta jag visar den faktiskt. Okej, så först och främst, jag är ju inte experten på kosttillskott, det är värt att säga. Men detta är vad jag har kommit fram till för min del. Har funkat jättebra. Denna är korrekt doserad. Men jag har ändå tagit blodprov och sett att mitt D-vitamin är inom rangen, eller hur? Och jag tänker, vi kan kicka upp det lite grann, va? Det är bara bra. Och sen omega 3 här. Det är från MM Sport och det är Body Science. Inte sponsrad, men jag tänker att man kan väl ändå säga som det är när man gillar någonting. Det tar jag på morgonen och sen ZMA på kvällen. Min ZMA är också från MM Sport och det är också Body Science. Och det är en svart burk. Den ser likadan ut, bara det att burken är mycket. Alltså, behöver inte vara så jävla lat, jag kan ju visa. Yeah. Det är de jag kör. Nu ska jag avnjuta min frukost. Vi syns i nästa klipp. All right, så jag håller på att koka mitt ris. Så här ser det ut. Så att det är inte helt ovanligt att mitt ris kokar över när jag kokar det. Jag vet om att man säkert kan göra någonting åt saken. Men det är bara så det brukar bli, helt enkelt. Och det är jättestörigt för alla som tittar. But I do not give too many fucks about that. Så jag har allt mitt ris där. Det är 60 gram i 4 måltider. Så det blir 240 gram ris totalt. Och det är okokt vikt som jag har där. Så jag kokar det nu på morgonen. Och sen så har jag riset för hela dagen. Jag gillar att göra mina kolhydrater fresh varje dag. Däremot proteinet, alltså kyckling och nötfärs, det lagar jag i lite större bulkmängder och sen slänger jag in i kylen. Jag fixar inte färdiga matlådor i kylen. Alltså det här är en portion, det där är en portion, det där är en portion. Utan jag har med en stor burk med nötfärs och en stor burk med kyckling. Och sen så väger jag upp det efterhand. Det innebär alltså att jag väger mina kolhydrater i råvikt. Och mina proteinkällor i tillagad vikt. Och det är alltid en diskussion där. Ska man väga det i tillagad vikt eller ska man ha det i råvikt? Och sanningen är att så länge man är konsekvent, så länge man alltid gör på samma sätt, så är det lugnt. Och om man vill kunna variera sig, då är det bara att se vad det motsvarar. Så att man väger till exempel kycklingen före man tillagar den, och sen så väger man den efter man har tillagat den, och sen så delar man vikten som man hade på den råa kycklingen delat med vikten som man hade på den tillagade kycklingen. Och där får man ut en siffra och då kan man liksom se vad det motsvarar. Liksom. Så att om till exempel vi kan säga att den tappar en tredjedel av sin vikt. Ja, men då vet man det liksom. Så kan man utgå från det. I alla fall. Nu ska jag snart till gymmet. Detta är varken mitt hem eller mina föräldrars hem. Men det är där vi bor just nu. Här har vi intrashaken. Det är 10 gram aminosyror och 40 gram kolhydrater. Nu ska jag till gymmet. Vi syns efter gymmet för post-workout-måltiden. All right, då är det dags för post-workout-måltiden. Efter ett jävligt bra ryggpass. Alltså 10 av 10 ryggpass. Tveklöst. Skitbra utrustning. Alltså klockren. Prime-maskinerna för rygg är de bästa ryggmaskinerna som jag har använt någonsin. Och det var första gången som jag använde dem också, så att positiv upplevelse. Den videon kommer upp imorgon med ryggpasset. Så att imorgon så har du en riktigt jävla dunder video. Och jag går även igenom ryggmaskinerna och lite grann hur de fungerar och så vidare. Lite basic sådär.
Men om du undrar hur de bästa ryggmaskinerna ser ut så kommer det ut imorgon helt enkelt på den här kanalen. Jag har 60 gram rismjöl här och 40 gram vassle. Jag gör den relativt kompakt just nu för att jag är lite lätt illamående efter passet, så att jag vill inte ha in så mycket i magen, utan jag kör hellre lite mer kompakt så att jag inte behöver liksom svälla upp. Mår redan lite illa som sagt. Som jag sa tidigare i videon, detta brukade vara 80 gram. Men eftersom att jag känner att jag har lite bråttom att komma i form så är det bara 60 gram nu. Och jag känner att jag klarar mig bra på det, så att jag kör på det. Och sen ifall det behövs så ökar jag maten senare. Jag behöver liksom inte... Det är inte så att maten nödvändigtvis behöver minskas hela vägen fram till tävlingen. Utan ifall jag kan öka maten på vägen, då kommer jag öka maten på vägen. Så att det är inte så att jag känner att... Att om jag sänker nu så är det liksom någon permanent grej, utan ifall jag upptäcker att jag behöver mer mat sen, men då får jag ta mer mat sen liksom. Med förutsättningen att jag blir rippad såklart. Jag brukade ha i 100 gram bär här också. Frysta bär, bärmix. Men frysen i detta huset där jag bor nu på semestern på sommaren är ur funktion. Så att då blir det inga bär, för att det är lite dyrt för mig just nu upplever jag, eller... Det känns inte lönt att lägga pengar på färska bär varje dag nu. Utan som Bass skulle sagt så här, att de pengarna kan man lägga på annat liksom lyxigt, som till exempel Primo, ifall man vill ha Primo. Inte för att Bass köper Primo, men Bass skulle sagt, varför lägga liksom lyxiga pengar på bär om man kan lägga lyxiga pengar på saker som actually makes a difference liksom. Right. Ska vi se hur detta smakar. Kolla denna. Det är som en smet nästan. Det är inte ens som en gröt, det är som en smet. Som att man ska göra typ sockerkaka eller något. Det ser ut som kladdkaka. Mm. Smakar fucking dunder också. Mm. Mm. Fick. Detta smakar som typ när mamma gjorde chokladkaka. Och så fick man ta slickepotten liksom i skålen. Det är så detta smakar. Smakar faktiskt precis lika jävla bra också. Men det är bara för att jag inte äter socker. Om man inte äter socker ett tag så blir allting annat godare. Så det smakar lika gott. Hade det varit socker då hade det varit wow, liksom. Men sen så hade man ätit socker i typ några dagar och sen så hade det bara varit normalt igen. Så. Mm. Fan vad gott detta var. Efter den här måltiden så kommer jag äta igen så fort jag blir hungrig. Så det behöver inte gå 2 timmar. Utan om jag är hungrig om en timme, eller en timme och en kvart, då kommer jag äta direkt. Och det är just för att det är efter träningspasset. Så att ifall kroppen ser jag är hungrig, jag kan ta upp mer, då skickar jag mer på kroppen liksom. Totala mängden kalorier över dagen kommer bli samma oavsett. Det blir samma antal måltider också. Bara det att jag har inget problem med att trycka ihop tiden lite grann mellan måltiderna just runt omkring träningspasset. Och dra ut på tiden lite längre när det är långt ifrån träningspasset, ifall det är så att min kropp säger till mig att jag är hungrig. Så om kroppen blir hungrig, då blir det mindre paus mellan måltiderna. Alltså med måtta liksom. Med sunt förnuft. Man ska lägga till det, med sunt förnuft. Mm, fan vad det var. Ja, när jag äter detta så ska jag välja... Ska jag duscha först och främst, jag känner mig som en gris. Men sen ska jag välja ut en bra podd. Och sen ska jag försöka få en solbränna. Det är planen. Det är planen. Vi syns till måltid nummer 3. Nu så har det gått... Vad blir det? 1 timme och 50 minuter sen förra måltiden. Och jag är skithungrig. Så vi har måltid nummer 3 här blir det. Vi snackar... 60 gram ris i okokt vikt. Det väger ju såklart mer nu när den är tillagad. Sen så har vi 60 gram tillagad nötfärs. Och det var minus 12%, alltså 12% eller lägre när jag köpte den. Och sen så har jag dessutom silat bort rätt mycket fett. Så det är väldigt lågt fett på nötfärsen. Och sen så är det 60 gram tillagad kyckling. Och det är även bara de delarna då av kycklingen som är lågt fett, såklart. Eller det kanske inte är självklart för alla, men för mig vid det här laget så är det väldigt självklart att
Kycklingen ska vara så nära fettfri som möjligt. Very nice. Och det är nu som jag vill låtsas som att det kommer vara jättespännande det jag äter hela dagen. Men sanningen är att jag har 3 stycken såna här måltider. Identiska måltider med denna. Och sen så har jag en till måltid med samma mängd ris som denna. Men istället för nötfärs och kyckling så har jag bara kyckling. Så 120 gram tillagad kyckling. Så det är liksom, det är inte så jäkla spännande. Och jag tror att det är någonting som, hur ska man säga, skillnaden mellan de som är kroppsbyggare och därför ser ut som kroppsbyggare och gymrottor generellt sett är nog att en kroppsbyggare vet vad han ska göra och gör det och behöver inte ha så jävla mycket känslor i det. Det måste inte vara så jävla spännande. Man behöver bara äta maten man ska äta. Man behöver inte göra det till värsta liksom. Utan man bara äter det man ska äta. Och det jag ska äta nu är väldigt simpelt, väldigt okomplicerat. 6 måltider om dagen. Så lite fett som möjligt basically. Kolhydrater och protein. Och jag vet om att folk tänker, ja men hälsosamma fetter är jätteviktigt. För mig just nu, nej, hälsosamma fetter är inte så viktigt. Alls. Det är bara egentligen, det finns liksom inte mycket fördelar för mig nu att ja men, få i mig en massa hälsosamma fetter, utan för mig det är kolhydrater och protein som kommer gynna mig. Nästa som jag kommer få höra, ja men det är grönsaker, du måste ha grönsaker. Nej, alltså jag vill få en plattare mage, jag vill ha så lite volym som möjligt i magen som det bara går. Och jag processar maten bra, det innebär att, ska man säga, my shit is solid, so to speak. Och då finns det egentligen inte mycket fördelar med grönsaker egentligen som jag behöver. Och jag vet om att många snackar, ja men det är viktigt med micronutrients och så vidare. Jag föredrar att få mig i med det, alltså de nyttiga sakerna där, micros och sånt, från bär och frukt. Ja, frukt är bär i huvudsak. Och jag har egentligen bär i min gröt och min cream of rice. Nu är det ju lite speciellt tillfälle för det är på semester, men jag gillar att få det därifrån. Så grönsaker, alltså lyssna, det är fritt fram att argumentera där nere och skriva i kommentarsfältet varför jag behöver ha grönsaker. Väldigt lite kommer att ändras. Så egentligen så är det väldigt, väldigt simpelt. Jag kör kolhydrater och protein genom hela dagen och det är inget mer komplicerat med det. Just det, jag kanske glömde säga det, jag har lite ketchup på också. Det är typ, kan det vara typ 20 kalorier totalt från ketchup. Och det är någonting jag tror att jag kan ha hela vägen fram till tävlingen. Men som jag tror att jag kommer sluta ta någonstans på vägen. Bara för att det ska kännas som att jag grindar. Det ska kännas som att jag är i det och som att jag lider. Och som att jag grindar. Men jag tror att jag kan ha det hela vägen ifall jag vill det. Det är inte ett dugg jävla komplicerat överhuvudtaget. Det är inte ett dugg sexigt. Och ifall du känner så här att, ja men, jag vill äta roligare mat, jag vill inte äta sån tråkig mat. Gör det. Du kan äta roligare mat, inga problem. Men om du vill argumentera till mig varför jag borde äta på ett annat sätt än vad jag gör, så är sannolikheten väldigt stor att det inte riktigt kommer nå fram till mig. För att jag tänker inte fixa någonting som ain't broken. Och grunden i kosten för en byggare är energi och byggstenar. Och sen ifall man får brist av någonting eller man får någonting problem, då löser man det. Men man fixar en massa skit som inte behövs fixas. Det är min approach i alla fall. Nästa måltid som denna. Fan vad kompakt jag pratar. Nästa måltid är samma som denna. Men jag kommer nog inte visa den för att jag ska ut med brorsan och kusinen. Jag kommer ha den i en matlåda. Och jag kommer äta en kall ute någonstans. Vi får se vart.
Men jag kommer nog inte visa nästa måltid för att det är exakt samma som denna. Så vi syns, detta blir måltid nummer 3. Måltid nummer 4 är exakt likadan. Ute i en matlåda och så syns vi för måltid nummer 5. All right, så då var det dags för måltid nummer 5. Det blev lite motljus här, men det får duga. Måltid nummer 5. Då har vi samma mängd ris som förut. 60 gram ris, otillagad vikt. Så den väger mer nu för det är vatten i riset. Vi har 120 gram kyckling. Lite ketchup och tomat. Tomaterna, det var bara för att mamma hade köpt. Så gotta appreciate. Jag menar, det är inte så att jag inte gillar grönsaker. Jag menar, tomater är ju nice. Eller hur? Det är bara det att jag brukar inte själv palla köpa. Så. Måltid nummer 3 och nummer 4 var exakt samma. Det var med nötfärs och kyckling och samma mängd ris. Och den här måltiden är med kyckling. Bara kyckling. Och sen sista måltiden som jag ska ha ikväll är med kyckling och nötfärs. Som de två tidigare måltiderna. Så jag har alltså 3 stycken måltider om dagen som är identiska. Med ris, kyckling och nötfärs. Jag har en med ris och kyckling. Bara kyckling. Jag har en med havregryn och proteinpulver. Och jag har en med rismjöl och proteinpulver. Och sen så har jag min intra-workout shake med aminosyror och kolhydrater. Och det är allting jag konsumerar på en dag. Detta är näst sista måltiden och klockan är 8. Och tiden som liksom går mellan måltiderna. Så generellt sett så har det att göra med hur snabbt det man äter kommer ut i systemet och hur lång tid det håller, alltså hur lång tid det räcker. Så har man fett i, då räcker det ju längre än om man inte har fett i. Och har man en snabb proteinkälla så räcker det ju inte lika långt som om man har en långsam proteinkälla. Så till exempel efter träningen när jag har rismjöl, vilket är snabba kolhydrater. Jag menar, det är inte ens kroppen behöver liksom inte ens bryta ner ris, utan det är ju redan ett jävla pulver. Alltså det går snabbt. Och whey protein på det går snabbt också. Så att tiden efter post-workout-måltiden och måltiden därefter blir ofta lite kortare. Och sen så blir det ofta lite längre tid senare mellan måltiderna. Ja, det är väl pretty much it, men jag tror inte jag pallar filma sista måltiden, för ni vet redan exakt vad det är för något. Och det är tråkigt och jag har ingenting att säga och jag är fett trött. Det har varit en lång dag, vi hoppar i vattnet förresten. Vi badade. Och det var lagom kallt, men det var jävligt nice. Uppfriskande också med någonting som är lite utanför rutinen, om man säger så. Men med det sagt, så får du jättegärna gilla videon ifall du gillar videon. Du får jättegärna prenumerera på kanalen för att hänga med på vad som händer här. Och även ifall du inte vill se varje video som kommer ut, för det kommer ut videos varje dag. Så får du jättegärna prenumerera även för att supporta min kanal och hjälpa mig att växa. Jag hoppas att vi syns i nästa video imorgon. Det dagliga stålet continues. I'm out. Peace!